Då ska vi se om vi får någon ordning på det här talet då som ska beräknas. Minus, minus 24 genom 2. Här så låter jag det här minustecknet stå kvar. Och så tänker jag ett negativt tal delat med ett positivt tal. Det blir negativt eftersom de har olika tecken täljare och nämnare här. Och 24 genom 2, det är 12. Så det blir alltså minus 12. Så minus 12 det är den här delen och sen hade jag ett minustecken utanför. Så det låter jag stå där. Sedan har jag plus 12 adderat med 12 där. Och sen har jag ett negativt tal multiplicerat med positivt tal. Och då måste jag göra den här multiplikationen först. Och ett negativt tal gånger ett positivt tal, det är negativt. Så det här om jag vill ta det den långa vägen så är det minus 12 då som resultat. Och det minustecknet det är det minustecknet. Minus minus det blir plus så jag får här 12. Adderat med 12, den där. Och sen minus minus lika tecken ger plus så det blir plus 12 igen. Så det här tillsammans det är 36.